Titta, här står en manik som ser rätt konstig ut. Det är en jättestor mojäng med en förnicklad strut. Här är kugghjul och propeller så vitt jag kan se. Kanske du kan vara så hygglig och förklara vad det är. Jo, alltså strömmen kommer in genom hålet där och går sen vidare till verket fram till motorn här, som får driva den här cykelpumpens piston, som sen blåser på propellern så propellern går igång. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och den startar på ett kick. Det är makalös manikon. Jaha, jaha, jag tror jag fattar, men vad gör den här maskinen för någonting? Jo, propellern driver runt ett litet aggregat som pumpar vatten genom tratten till ett termostat, som i sin tur leder vattnet till ett spovhjul som sitter fast i en mast i vårat cykelskjul. Det går hit och det går dit, det går runt en liten bit och det startar på ett kick. Det är en makalös manika. Jaha, tack, tack. Men vad är det för en maskin? Vad har man det till med? Utan masten är det en pedal som trampar runt en gammal cykel utan märke national. Och då så får man ström från cykelgeneratorn där. Det blir en 10-12 ampere så där ungefär. Det går hit och det går dit och det går en runt en liten bil. Och den startar på ett kick. Det är en makalös manik. Ja, tack, tack, snälla professor. Men jag vill veta vad det är för en apparat. Professor, gjorde vad vi ville veta vad det är. Jo, alltså strömmen som man får från generatorn då, det är just precis så mycket att manicken börjar gå. För så strömmen går tillbaks igen till början hela tiden, och så går den av sig själv till en evighetsmaskin. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och den svärtar på ett kick. Det är makalös manicken. Jo, jo, det förstår jag. Men vad är det för en apparat? Det är en evighetsmaskin. Jaha, en evighetsmaskin.